Jag är för ja, spring med väskorna, spring med väskorna ni. Man kan inte springa. Nej men, gör så gott ni kan. Johan, ja. Ah, men gud, jävla roligt med tasen alltså. De är så jävla humoristiska. Ja, vi går upp bara. Jag tar väskorna och går upp med dem. Kom bara, ta väskorna så det går upp. Aj. Nej, jag kommer med sista. Nej, skynda dig. Du kollar inte bak, kolla bara. In i benen. Här klarar det. Känns ju när det är spänt. Nej. Nej, just det. Det var ganska många bakom. Nej, alltså du måste skämta med mig. Det var typ 55 XP tills jag skulle levla. Jag tycker jag sett bakom oss hur många det var. Fisa och fjant, titta bak. Va? Now Hector tells me we need to hit the Mendozas themselves for information. Where they keep their money, in fact. Nej, vi kan klara det här. Ja, det här är ett helvete. Om vi inte lyckas då vill säga. Åh, nej. So you really, really, really wanna be quiet. We're in the lion's den. First step, get inside. Vi ska försöka. Kan inte du ha något? Okej. Okay. Nu ska vi se här. Alltså, chansen att vi lyckas med det här, det är ju jävligt liten. För det är, jag tror aldrig någon som har lyckats. Men vi kan ju försöka göra det bra i alla fall. Okej. Okay. Någon som har party? Va? Nej. Åh, helvete. Någon som har party? Pass på. Shit. Vänta, han kommer. Jag taggar honom ju. Det är märka. Bara Det är de. My god. Shit, det kommer en till! What? Gå fram till han. Jag svarar för honom, men täck mig då. Den person där. Nej, vänta. Åh, herregud. My god, okej, this is crap. Hur många har ni svarat på? Jag har svarat på en. Jag svarar på två. Okej, okay, då tror jag inte du kan svara någon mer. Kan du packa den där gubben, Robin? Ja. Gör det. Vad i helvete. Shit. Här. Jag sprang upp på övervåningen och dödade de här jävlarna. Alltså vem i helvete skulle för första ens försöka bryta sig in hit? Öppna dem snabbt som fan. Jag slänger upp en ammo bag här direkt. Vet du vad, om det är faktiskt mycket mer att lyckas göra snabbt. Hur många sådana där har du? Två. Just det, den här kan man inte spränga upp. Sätt igång den där. Okej, jag och Joel försöker täcka dig. Vi står bara här inne. Om vi är smart så brukar vi bara stå här inne. Det är två minuter. Kan du uppgradera drillen? Nej, det går inte. Det är bara den som är på banken jag kan göra. Ja, vi behöver bara hålla oss ute i 3 minuter. Den här pistolen äger. För den har mest amp. Vad är det för pistol du har? Den där DNC-pistolen. Ja. 3 minuter. 3 minuter. Sen är vi klara med 3 minuter där det där, va? Nej, vänta. Vad fan är det där? Vänta. Det där är inte... Jo, det är det. Jag skojar med det. Det är 3 minuter. Vad är den? Okej, jag har sult. Dock alltid hard targets före de andra. Då blir det mycket lättare. Shit. Jävlar vad kompani vi har här. På min sida, det är hur många som helst där. Jag behöver hjälp. 120 sekunder. 2 minuter alltså.
Ah, vad fan, jävla taser. Jag fick... Jävla... Fy fan, boys, boys, sköldar baker! Baker! Ja. Jag ser inte... Jag ser ingenting. Flashbang måste ha exploderat jävla sig i ansiktet. Inte jag, 95 sekunder. Nej, de kommer hålla ut det. Kommer klara det här då. 90. Vi klarar nog det här, det är faktiskt mycket möjligt att vi gör det. Om alla bara hjälps åt. Då är allt svärre lugnt. Nej. Vi ser det. Jag har inte mycket att ge. Helvete, helvete, det är en kille inne här. Stanna här inne där, ja, är det så här? Jag har en taser någonstans, jag vet inte vad. Det behöver gå in och hämta ammo. Jag behöver ammo. Alla behöver ammo, alla behöver ammo. 50 sekunder. Åh, helvete, på den här sidan, boys, den andra sidan! Nej, vi har det ju, har det. Okej. Shit, herregud. Stämmer. Ja, där höll jag på att sätta i byxorna, alltså. Fan vad det var. Det luktar... Au. Herregud. Okej. Jag lär ju sig saker för ting först här. 25 sekunder. Smattar de. Och här inne, det är en taser nu inne. Taser. 15 sekunder. 15? Bra, vi hinner ju fan göra det innan nästa assault börjar. 5 sekunder. Någon får plocka sönder. Jag tar den. Sen det drar vi. Ja, oh shit, vi tar det hög. Alltså, gå in igenom byggnaden istället. Det är fan smartare än att gå här ute. Jag tar den här sidan ändå. Så jag kan kanske täcka er på något sätt. Passa snipern från taket också. Vad fan gör ni här? Yeah, yeah. Ni skulle ju gå där inne. Det är inte så jävla bra. Ja, så fastnar ni där också. Nej, nej. Nu är det bara gå, det är bara gå. Jag skjuter dem, bara fortsätt bara gå. Nej. Gå bara, fortsätt bara gå. Bra, vi klarar det lugnt. Men dör man just nu bara... Ja, exakt, alla bara bunk, dör. Det hade varit ganska roligt. Vi klarar det, det var inga problem med det då. Det tog nästan 7 minuter. 6 minuter. Nej, det var 7 minuter som var värt. Sista nu då. Det var inte så farligt, det var inte så svårt. Det här är faktiskt den lätta biten ändå. Insider info. Så jag kör för den. Insider-info. Som du ser. Min kostar ändå. 7000. 200. Ändå. Vänta. Ah, nej, inte den här. Det är bank. Okej, jag går in i banken. De måste termomillen jag har då. Drillen. Jo, du var ju på här. Vad sa du att... Okej. Okay. Drillen har... Ja, någon tar drillen med sig. Jag... Okej. Okay. Vad är det som händer nu? Vad fan gör ni? Någonting händer. Det behöver ta på sig masken nu. Nu, ner. Knyt allihop, så knyt så många som möjligt. Ah, taser, what? Ah, jag sitter fast. Fitta, vi måste ha det här jävla kortet. Vänta, där är han. Jag sköt gärna honom, det var... Vänta, nej, kortet ligger här inne. Nej, det gör det inte. Vad fan är kortet? Vill du sätta på drillen? Nej, vi kan inte göra det, vi måste upp på taket och ta bort elektriciteten från den jävla skiten först. Aha. Shut up and get down. Don't move. Fuck, jag använder fel.
Ja, du måste upp en jävla borgjävel, helvete också. Jag kan inte direkt påstå att det här var bra. Alltså, det fixar det, bra, ni fixar det, just det, han har ju charges den här, Robin, så det är lugnt. Alltså vi har redan börjat få in tasers, boys. Vi uppgraderar drillen då, vi får Robin. Just det. Jag kan inte, den är den, jag uppgraderar. Ja. Alltså... jag kan ju inte direkt säga att det här var världens bästa bank heist, men jaja, det håller, förhoppningsvis. Om vi kommer undan med det här så är det ganska, då nöjer jag mig nog att måla och dansa helt allvarligt. Kommer ihåg det, 5 minuter. 5 minuter? Jo. Okej. Okay. Det här kommer bli en himla massa intense moments, kan jag säga. Mycket på grund av att vi har rena tasers ute på banan, men alltså det är lugnt. Det är inget så här. Alltså, jag sätter ut en ammo bag här då. Här inne, det är ganska säkert här inne. Okej, det är ingen här framme vid lobbyn i alla fall. Jag vet inte vart de är, men... jag ser ingen. Aj. Helvete, det kommer ju hit folk så fort jag vänder ryggen till. Okej, vi har 2 sköldar här framme. Jag finns här, ja. Nej. Fixa det. Är verkligen säkert att stå där uppe, Simon. Va? Är verkligen bra att stå där uppe. Ja, jag håller ju tillbaks dem. Men det är för jävla många just nu, det är det! Okej, jag kommer ner igen, för fan. Det går inte att stå här uppe längre. De sitter och tokskjuter på mig. Ja, nu börjar jag passa ut dem. Ja, men de kommer bara storma in här i loppen. Det är typ det enda de kommer göra. Get on the ground! Aj. Ja, sköld. Ja, det är 2. Vi har fan hur många sköldar som helst där inne. Taser. Rätt plocka sköldarna och tasern speciellt. Ja, vi sköldarna. Åh fy fan, de bara stormar in här på andra stället. De stormar in i det här valvstället. Vid valvet. Oh. Tur att man har en pistol som skjuter snabbt, annars hade man varit ganska jävla körd. Helvete. Alltså, om det här inte är konstant firefight. Helvete, jag blir beskjuten snett ifrån gatan någonstans. Vad fan låg han mot? Den ligger där inne i kamerarummet. Jag ser ingenting. Ah, jag flashar. Jag fixar. Sätt igång den jävla drillen, jag börjar bli jävligt trött på att det här ska ta så pass förvandlat länge. 5 minuter. Har det gått. Alltså jag kommer downa boys! Ah! 2 minuter. Ja, jag downa. Jag säger det skulle typ 2 taser och taser med samtidigt, så visst inte jag skulle få. Då står du utanför fönstret, passa. Jag blir piss när jag flashar. Ja, fan, det är vad jag gör då. Jag försöker faktiskt, jag försöker fan ta folk. Ja, vad fan, jag blir skjuten också. Ja. Helvete. Jag ska bara dunka ner den. Så, nu är jag. Hoppigt på i närheten utav drillen. Så får ju stå med som är ganska bra här. Det känns inte som att vi har så bra kontroll på det här. Det var helt annat. Men vi klarar oss, det är det. Åh, helvete vad det... ja. Tack med Robin. I had to say, this is quite chaos. Ska jag bara bränna ut Simon? Ja, men jag är beredd, jag är alltid beredd. Ja, om du åker ner igen, Simon, om du åker ner igen så kommer...